Vilma, jag är 11 år och bor i en liten by som heter Henningtjälen i Jämtland. Hej gubben! Mitt största intresse är nog att vara ute i skogen och vara med min hund och ja, vara i naturen. Typ det första jag gör när jag kommer hem från skolan är ju att sätta på mig varmare kläder och gå ut och gå med hunden. Kom här. Stalon, kom nu. Min hund heter Stalon och är nu 7 månader gammal. En jämthund. Och han föddes i mitt knä. Det är därför han är min hund. När valparna föddes så hade jag precis kommit hem från skolan. Och så skriker mamma att det kommer en valp. Och då föddes en valp och det var Stalon. När jag är ute med Stalon så är vi ofta ute och går eller lägger blodspår eller tränar på någonting annat. Vi brukar ju jaga och då är det ju bra att man har en eftersökshund ifall att man skadeskjuter någonting. Så kan man gå med hunden efter för att försöka spåra upp djuret. Man lägger blodspår för att träna hundarna för att ge eftersökshundar. Och det är väldigt bra att göra det medan de är valp. Vi är nere på myren där vi oftast brukar vara. Och det här, alltså på hösten, inte nu då, men lite tidigare, så brukar det finnas bär här. Och vi brukar vara här och träna hundarna för det är ett rätt så bra hundträningsställe. Det är blött nu när det har regnat och så. Och så är det ju en myr, så då är det ju alltid blött. Jag tycker i alla fall att det är mycket mysigare att vara här än att alltså, sitta och titta på tv. Jag tycker det är mycket mysigare att vara med hunden och grilla och det är blött, men alltså det typ spelar ingen roll. Man sitter ju inte helt blöt alltså. Det är bara nästan bara vanliga björkar för att de är inte så krokiga som fjällbjörkar brukar vara. För fjällbjörkar de är jättekrokiga, men de här är mer raka. Inte helt, men mer raka än fjällbjörkar. Kom här. Han har hittat lite blod nu. På hösten är vi nästan mer ute än inne, hela familjen. Det är så mycket fina färger och det är inte för varmt och det är inte för kallt. Och så finns det så mycket att göra i skogen. Mycket mer än på våren och sommaren. Ska du dricka vatten? Ska du dricka vatten? Nu lägger jag tändkuber här. I och med att det är lite blött så kan det vara bra att använda tändkuber sånt istället för. Och så måste vi kolla om vi har något vedträ med mycket näver på. Så kan man använda det. Det är bra att tänka på att sten kan inte brinna. Så att vi har ju sten som botten och det kan ju inte brinna. Så det blir inte och så har vi nära till vatten och släcka. Ja, nu har det tagit sig lite bättre så nu kan vi grilla. Det är rätt så viktigt att tänka på miljön och klimatet för det är inte alls bra att det blir varmt och att bären försvinner och skogen, det är mycket skogsbränder och allting. Förra sommaren var det en stor skogsbrand i Hammarstrand och då såg man röken där bortifrån. Det var väldigt mycket som brann och man var ju lite rädd att den skulle komma hit också.
jag älskar att bo i skogen för det är så lugnt och skönt. Man kan gå ut när man vill och liksom göra vad man vill. Skogen är så fin och det är så lugnt och tyst här. Alltså om man har varit inne en hel dag så blir man oftast trött och lite småsur. Men så fort man kommer ut så blir man mycket gladare igen.